Britta Ager heter jag. Jag arbetar som personlig tränare både för hund och för människa. Jag har lyckats skrivit 4 böcker i ämnet fysträning för hundar. Och med den här julhälsningen så hade jag tänkt att ge er 3 tips för att kunna lyckas med er träning. Så nummer 1 är att planera och genomföra träningspassen och även dokumentera de här. Så hitta en bra träningsjournal där ni dels skriver vad ni ska göra och sen så hur ni har genomfört det och sen så hur det har gått. Nummer 2. Sätt alltid ett startdatum inför era pass eller er start för er träning. Kanske är nu 1 januari som att ni ska sätta igång med träningen. Och sen så att ni sätter en tydlig målsättning också med hur långt vill ni komma med er träning och hur länge hade ni tänkt att träna. Och nummer 3. Jag säger bara genomför alla planerade pass. Om ni inte är sjuk eller att ni är skadade givetvis. Men i övrigt, dra på er kläderna som om ni ska ut och träna. Och så går ni träningspasset åtminstone med hunden. Så att hoppa aldrig över ett pass, utan genomför det ändå så får ni kontinuitet i träningen. Med den här härliga julhälsningen önskar jag er alla en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år. Ha det bra!